Nu ska vi åka fan. Inte som igår när det var 20 minus. Kallt och jävligt är det. Det här skulle bli skönt att lämna faktiskt. Vi ska ut på vårt livs största äventyr. Mitt namn är Jonathan och jag och min flickvän Linda har magasinerat allt vi äger för att upptäcka världen tillsammans. I 3 månader ska vi utforska Asien och i den här serien ska vi äta spännande mat, resa till drömdestinationer och njuta av livet med start i Bangkok. Med ett helt felvänt dygn i bagaget så är det nu dags att ställa om. Och det ska vi göra på lyxhotellet Avani Plus Riverside. Där borta i hotellet alltså. Vad smalt det var. Får jag plats? Får du plats där? Jävlar. Den är snäll. Alltså det här är helt sjukt. Förstår du hur sjukt det här kommer att se ut sen när det är mörkt också? Det känns ju jättelarvigt att vi kommer hit och ser ut som sunkhögar som ska ut och backpacka. Och så bor vi här. Vi ser ju faktiskt lite jävla trötta och slitna ut. Kan du berätta vad du har gjort 5 minuter efter att vi kom hit? Ja, jag låste in korten det första jag gjorde på rummet. Vad är det inne? Jag får skämmas. Han går tillbaka till receptionen. Här står man som en dumbom, som så många gånger förr. Vad tog det? 5 minuter för mig på hotellet att göra fel. Det är okej, du behöver inte sova någonting. Vi käkar det. Eller ska jag gå upp och låsa in det här också? Nej, det är inte. Här är det magen. Ja, efter den märkligaste frukosten jag ätit i mitt liv som bestod av choklad, marshmallows, stir fry, ris, stekt fläsk, guavajuice. Och något mer. Tryffelegröra. Och tryffelegröra. Så det är sjukt att man åt så mycket. Vi äter typ 15 frukostar idag känns det som. Vi måste ställa till dygnet på rätt sätt nu. Vi har inte sovit på mer än ett dygn. Så nu ska vi sova några timmar. Så får vi se vad som händer när vi vaknar. Upp med dig. Nej, du vet att du inte får tilltala mig i den här tonen. Nej, ni vaknar. Ja, jag är lite småtrött. Inte du va? Wow, vilket ställe. Det ser lite kattskit ut. Takterrassen är ju 5 plus får man säga då. Skön lounge, typ pool. Okej utsikt får man väl säga att det är. Avani Riverside gav verkligen ett makalöst första intryck och vi ägnade första dygnet till att bara ta det lugnt och njuta av faciliteterna. Senare på kvällen tog vi varsitt glas uppe på taket och spanade in Bangkok Skyline. Vi testade en drink också och takbarens drinkar ska vi återkomma till. Ja, vi försöker ju få tag på en bil här till Siam Paragon. Vi hade velat åka en sån här öppen bil, en tuk-tuk liksom. Det hade varit skönt. Det kanske är skönt med AC i för sig. Thank you. Thank you. See you. Nu är vi på väg till Paragon. Som ska vara en av de bästa marknaderna i Bangkok. Och en jävligt bra food court, vilket är kanon för att jag är hungrig och typ hangry känner jag. Ja. Så vi behöver äta någonting. Det blir bra. Jag vill åka sånt där som hon åker framför, den här kvinnan. Det här? Ja. Det är en tuk-tuk. Ja, det ser ju jättehärligt ut. Ja, det blev ju 164 pengar. Så drog jag fram plånboken och hade bara jättemycket stora sedlar, 1000 lappar. Att han sa jag att det här har jag inte växel på. Och så rev han fram typ 500 växel. Så att han fick ju 3 gånger så mycket betalt han skulle ha. Men jag tror också att det där kan vara ett trick. Han hade kanske... Vet du, vi kanske blev lurade. Ja. Och det är tur att det inte var en förmögenhet. Men det känns som att det kan vara så jävla stort det här. Alltså nu är vi inte ens i gallerian här. Ja, man behöver biljett för att komma in, eller? Nej, men vi är på väg till tunnelbanan. Ja, det var inget bra. Vad fan? Springer in på tunnelbanan då. Tja, har ni pad thai? Nu! Titta. Ja, där är det. Nu känns det plötsligt som att vi är på Bangkoks Östermalm. Alltså, titta på
på vilken jävla fräsch butik. Jag kan absolut tänka mig att flytta till Bangkok nu bara för att få gå i den här butiken igen på ständigt. Alltså det är så mycket fräsch frukt att det är helt sjukt. Man har aldrig sett en mer frontad affär. Det är, men det är frontat överallt. Alltså jag har aldrig sett någon så här alltså, snygg affär. Alltså. De förtjänar ett pris. Det är som att liksom ingen har handlat här på hela dagen. Men allt står bara längst fram. Helt sjukt. Är det så här också eller? Alltså. Ja. Jag vet hur mycket du älskar såna här affärer. Men ska vi inte gå och äta någon mat? Jo. Slit mig härifrån. Så man vill ju testa typ allting känns det som. Rice noodles. And yes, the Australian Angus. Okej, så det här är alltså rekommenderat av Michelin, både 22 och 23. Jag undrar verkligen vad pork balls är. Jag hoppas att det inte är balls balls. Nej. Thank you. Wow. Det är ju väldigt sött liksom. Ja, väldigt sött. Alltså, är det testiklar? Nej, men jag vet inte. Det ser inte kul ut. Nej, det kan det väl inte vara. Men en väldigt god pung i så fall. Jaha, det var inte testikel. Nej. Men jag blev ännu mer äcklad. Varför? Det är en kinesisk köttbulle på fläskfärs, stärkelse och cuttlefish. Okej. Okay. Ja, usch. Alltså jag har ju någon så här hang-up att jag inte kan äta någonting från havet. Det sjuka är att jag hade hellre läst att det var, ja, ah, det är en pungkula. Besviken över att det inte var pung. Goda nudlar. Okej, buljong. Inget salt. Känns ju faktiskt som buljong, men att den är liksom lite söt. Ja, men den utsända från Michelin-magasinet, han var väl liksom helt dyngrak när han testade det här för. Så, det var ju okej, men så jävla gott var det inte. Vad kostade det här? 150 baht, och det är väl ish 50 kronor. Ganska exakt kan man dela på tre. Då, jag tror det till och med att det är typ så här 48 kronor. Ja. Okej, okay, vi fortsätter vidare till nästa ställe. Ja. Strawberry milk smoothie, 75 baht. Vad blir det? Dela på tre. Jag kan inte. Nej. 25 kronor. Bra, baby! Jag blev genuint glad. För Lindas hjärna funkar inte så ofta när det gäller matte. Nej, inte alls. Mm. Mm. Oh. Oh, sa du till någonting? Ja, men det är grillad kyckling. Det är ju... Men det åt vi liksom i natt. Alltså vi fyllde käkar ju hemska mängder KFC, så att vi kanske inte ska äta mer friterad kyckling. Vad var det? Fried chicken. Fried chicken, den här lilla bruna klumpen ska ju vara någon... Ja, blodpudding. Ja, blodpudding på kycklingblod. Mm! Såg det gott? Mm, här var det jättegott. Ska du våga på den där? Nej, jag vet inte. Va? Okej, ja. Var det inget gott? Men det är också konsistensen. Doing, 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 doing. Den här smakade ingenting tycker jag. Men ska vi käka upp den här friterade kycklingen för att den var snygg? Ingenting har känt mer Asien än det här. På något sätt. Åh, coconut in sweet coconut milk. Det vill jag ha. Då tar vi det. Ja, nu har vi köpt en jävla suspekt grej. Jag har ingen aning om vad det är. Någonting med kokos. Och det ska vara sött också. Va? Vad är det gott? Det är väldigt sött och gott. Sen är det en väldigt märklig konsistens alltså. Det är liksom gummi. Oj, vilken glad gubbe här. Mm. Det är gott det. Mm. Jättegott. Bra, då har vi lite socker i kroppen. Ska vi tillbaka till hotellet eller? Ja. Ska vi åka en sån här rolig tuk-tuk? Ja. Trafiken i Bangkok är ju faktiskt helt jävla bedrövlig. Egentligen. Jag förstår varför din extra brorsa sa åk tunnelbana. Jag tror inte vi har någon tunnelbana nära vårt hotell, eller? Det kanske vi har, jag vet inte. Det har vi inte ens kollat upp. Här har vi det, vårt kära hotell. Vad kostade det då? Det var lite dyrt. Jaha, säg. Men jag prutade ingenting. Nej. 800 pengar. Så det är liksom... 400 spänn? Nej. Ett försök till, ungefär. 800, 300. Lite mindre. 250 spänn. 250 spänn. Men det var ju värt, vi fick ju åka så länge. Nu ska vi gå och bada i poolen, tror jag.
faktiskt. Översvämning. Det är skönt när du kommer hit. Vi får det. Jag älskar att det inte bara är jag som är dum. Alltså det, jag känner mig så fucking dum nu. Det är nästan så jag måste vara kvar här. Jag sa så här, det är lite gästkockar och grejer på det här stället. Det verkar nice. Men det var någon bild på någon japan. Han heter typ Per Persson, kan han heta det? Alltså det låter som jag driver nu. Men alltså, jag trodde verkligen det. Så coolt att han heter Per Persson och ser helt japansk ut. Det är Per Persson såklart. Skjut mig i huvudet. Morgon. Jag har redan glömt vad vi skulle säga. God morgon på er, nu har vi vaknat upp här. Vi lyckades hålla oss till 3 öl igår. Det var bra. Vad gjorde du på morgonen? Du var uppe tidigare än mig. Det var en jätteskön morgon. Såg soluppgången, gick och tog ett morgondopp uppe på taket. Och nu är klockan, alltså jag har varit vaken skitlänge, men klockan är ju 9:15. Och vi har tänkt att den här vloggen ska vara från det här otroliga hotellet som vi bor på. Vi var ute och snurrade på stan igår och så här, och så kände vi bara så här, fan vad skönt att vara på hotellet bara, för att det är så jäkla nice här. Vi kör en hel dag här och utnyttjar att leva i lyx. Och ikväll ska vi testa deras restaurang. Vi har ju varit uppe och druckit där på kvällarna. Alltså vi har varit här varje kväll. Ja. Det finns inget annat ställe jag vill vara på. Jag har så svårt att tro att det finns något som är mer nice än det här. Och nu ska vi gå och äta den sjukaste hotellfrukosten. Alltså hotellfrukosten. Det finns allt på det den. Det finns allt. Jag tror att det jobbar kanske 40 pers på den frukosten. Ja, det är ju liksom sista frukosten nu, så nu måste vi ju... goffa. Ja. Det är... aha, och. Alltså. Varenda gång. Hallå min baby. Thank you. Det här är skitnice, man får liksom... kryssa i så här vilken omelett eller vilken ägg eller vad man vill ha. Då lägger man den bara i en liten korg så kommer de ut med den sen. Jag ska försöka få en sån stor omelett som jag fick igår. Sämre ställen har man ätit frukost på. Ja, verkligen. Guavajuicen tycker jag, den är så god. Som ska pumpas. Min frukost. Sushi. Vattenmelon. Det där måste ju vara papaya. Och en avokadotoast med stekt ägg. Bacon. Guava och gurkjuice. Och en iskaffe. Det är, de har ju fått till det så krämigt. Nej. Om man ska vara hård. Men det är bra protein. Mm.
tog en sån här kycklingkorv. Det finns en fläskkorv som är jättegod. Men den ligger liksom i samma sån här lucka som någon sån här stuvad abborre. Så då vill inte jag ta det. Okej, ska vi äta upp det här? Och sen alltså, gå upp till poolen? Det låter som världens bästa idé. Jag undrar, vad fan håller du på med? Ja, jag vet. Jag bryr åsikt att man inte ska äta hamburgare med bestick egentligen, utan man ska liksom käka med händerna. Jag kanske gör det även efter. Jag vill testa den här. Fan vad god den var. Hur smakar den? Smakar bara stopp. En liten bit. Bra för. 520 baht kostar. Det är ju liksom, det är som en burgare i Sverige. Riktigt god. Det är nog en topp 3 burgare jag har käkat i mitt liv faktiskt. En spicy tuna roll ska det här vara. Och sen är det någonting på som jag inte riktigt vet vad det är för något. Blommor. Men jag tänker det röda. Ja. Vilken söt frisyr du har förresten. Ska vi ta en tugga? Ja, helt okej. 5 av 10. Chang. Skål för dig då. En öl i Stockholm. Nu är jag i alla fall tillbaka på rummet efter att ha varit vid poolen hela dagen. Och jag tog en otrolig lur. Du var okontaktbar! Alltså hur länge sov jag? Jag tror du sov i typ 2 timmar. Va? Ja. Jag vaknade och hade ingen aning om vart jag var någonstans. Jätteskönt att vakna på den platsen då. Man har vaknat på sämre ställen. Ja. Men nu ska vi göra oss i ordning och så ska vi gå upp och äta på restaurangen här uppe. De har ju drinkar där uppe som heter Seven Sins. Och alla heter ju typ så här Satan, Belzebub. Gillar alltså, inte det av någon anledning. Känns fel. Ja, de kanske är djävuls godar va? Men, perfekt. Men alltså det är bra, kan vi lysa upp maten med? Madame, I would like to inform you that we not allow fans. Allow the flash? Yes. Okej, okay. Så nu kommer vi få visa en middag i mörkret. Ja, man fick ju inte filma med lampan på här. Jag trodde hon skulle säga att vi inte ens skulle få filma. Så det var ju jävligt skönt att det bara var lampan. Här har vi Lucifer. Ananas, amaretto, vodka, whisky. Ja, den var god. Ganska god. Men mest så smakar den verkligen bara ananasjuice alltså. Ja, verkligen. Gud, jag trodde den skulle vara verkligen någonting med typ sting i. Nej. Inte jätteimpad ändå över den. Nej. Nu måste vi testa den här. Hur dricker man den? Jalapenos på, eller? Det är jalapeno och sen är det liksom ett bad med en blomma här i. Jävlar vad påminner något. Men den är lite spicy alltså. Ja, kul. Det gillar jag. Jag gillar spicy drinks. Mm. Oj, det där gillar jag. Fy fan, det där var ju svingott. Den var verkligen jättegod. Ja, förrätterna är väl halvt slaktade, får man väl säga. Tryffelpastan, ja, okej. Okay. Alltså, varken bu eller bär.
man har ätit godare pastor på en pizzeria, faktiskt. Nej, men det var okej. Det var 5 av 10 kanske, 4 av 10. Tyckte faktiskt inte var så bra. Som så många gånger förut så har de inte ens saltat. Vad tyckte du om burratan? Alltså jag tyckte den var ganska krämig och god. Ja. Men jag tyckte att tomaterna var liksom lite för söta. Majsröra. Eller vad sa han? Alltså... Ja, det är majs, smör, ost och mjölk tror jag. Alltså det är väl någon cream corn variant liksom. Ja. Klassiska pommes givetvis. Nice. Och Wagyu sirloin. Nej, Wagyu striploin. Och en chimichurri. Det här borde inte liksom kunna gå att det inte är jättegott. Ah. Köttet är jättegott. Ah. Jag önskar att jag inte tog chimichurri på det. Jaha, så pass. Nej, det är den sämsta chimichurri jag ätit, tror jag. Är det så? Alltså smaka lite på det. Ja. Det var inte äckligt, men nej, det var inte fan, det här är faktiskt liksom för dåligt. Jag kan inte ha den här såsen till köttet. Nej, va? Det ska ju förstöra jättebra kött med en sån här dålig chimichurri. Alltså, ska du göra en annan sås? Ja, det ska bli en annan, för det är inte värdigt. Rödvinsåsen som kommer in och räddar oss. Den här chimichurrin vi fick, den var inte bra. Wow, det är som en isbit liksom som man häller på själva drinken. Den är stark. Den här ser ju otrolig ut. Ja, det här är någon GT-variant med fläder. En jävla massa det var massa goda grejer i den där. Det här frågade ju han 3 gånger om jag verkligen ville köpa. Den här heter Mammon. Han frågade så här, vill du verkligen ha den? Den ska vara jättestark. Jag tror det är stark som i liksom Negroni, bitter, liksom rökig. Men jag vet inte, vi får se. Skål. Oj! Oj, det var lite oj. Nej, men gud, den här. Oj, ja. Alltså, Negroni framstår som smultron saft. Kommer jag ens våga, eller kommer jag ens kunna? Du måste. Okej. Alltså det är ju gott, men den är ju väldigt märklig. Det är ju som en whisky. Jag tyckte typ att den här var god. Den var god. Whisky, om det vore en dessert. Ja, men det här var ju godis. Favoriten var nog Satan ändå. Ja. Vi orkar nog inte dricka alla 7 ikväll, alla 7 synderna. Imorgon så går planet till Krabi. Ska vi byta storstad mot resort. Det ska bli jävligt skönt faktiskt. Vistelsen på Avani Riverside var verkligen till belåtenhet. Mycket tack vare den otroliga takterrassen. I matväg på hotellet rekommenderar vi faktiskt främst burgaren och givetvis den makelösa frukostbuffén. Och takbarens drinkar, de var grymma. Stort tack för att du har tittat. Om du tummar upp klippet eller lämnar en kommentar så